Resultat, tränarnas ponnyutmaning 2023 segrar nummer 4 Kansas och Anders Zachrisson. På andra plats nummer 1 Eska Frejaborg, Fria. Nummer 5 Sir Douglas, Thomas Wisniewski, 4. Nummer 10 Seb Håkan Danielsson. Och 5 nummer 2 Champion Trott Kevin Oskarsson. Anders Zachrisson som segrade med Kansas. Han är på plats i vinnarcirkeln med Johan Svensson. Så vi lämnar ner, så får vi höra vad Anders har att säga med segern med Kansas. Grattis! Tusen tack! Hur är det att vinna det här loppet? Det är första gången, så det var väldigt, väldigt, väldigt trevligt. Och det har inte gått så bra innan då, eller? Nej, jag körde fast med en gång och blev trea eller något sånt. Och sen har det varit mycket galopp i övrigt. Men nej, det är, vinna är viktigt. Sen är det alltid jätteroligt att slå Fredrik Persson. Det värmer lite extra hjärtat. Till och med i ponnylopp. Ja, men det är det som är det viktigaste. Ja. Du vågade till och med göra segergest innan mål? Ja, jag kände mig rätt säker. Och, vi körde väldigt sista 4 meterna gick nog väldigt, väldigt, väldigt sakta. Men nej, det var en säker seger. Ja, vad säger du om loppet? Det såg ut att gå väldigt bra hela vägen. Ja, men det kändes bra och jag hade fått klara direktiv från tränare och tränarassistent att om jag inte vinner idag så får jag inte komma hem till stallet längre. Så jag hade bara att köra så fort det gick hela vägen. Ja, du såg mycket bättre häst också då. Ja, men det är ju tränarna som har ställt i ordning åt mig, så det får man bara tacka och ta emot. Grattis. Tack. Säger vi till Anders Zachrisson efter vunnit tränarnas ponnyutmaning med Kansas. Kommer kvällens första segerreferering. Tränarnas ponnyutmaning 4 Kansas med